Frikyrkan.se välkomnar dig till Söndagspodden. Hej, vad kul att just du lyssnar på Söndagspodden. Vi som pratar är ett gift par som heter Thomas och Mia. Välkommen att följa med oss på en vandring genom världens mest lästa bok, Bibeln. Berättelsen om när Mose ber om hjälp med sitt uppdrag hittar du i Andra Mosebokens 4:e kapitel. Detta är vad som hände. Mose sa till Gud: Herre, jag har inte så lätt för att tala. Det har jag aldrig haft och inte nu heller sedan du har talat till mig. Jag har svårt att uttrycka mig. Vem har gett människan hennes mun? Frågade Herren Gud honom. Är det inte jag, Herren, som gör att en människa kan tala eller inte tala, se eller inte se, höra eller inte höra? Gå nu och jag ska vara med dig och hjälpa dig att tala och jag ska lära dig vad du ska säga. Men, Herre, kan du inte sända någon annan? Invände Mose. Då blev Herren Gud arg på Mose och sa: Du har ju din bror Aaron, leviten. Han är en man som kan tala. Han är redan på väg till dig och kommer att bli glad när han träffar dig. Tala till honom och lägg orden i hans mun. Jag ska hjälpa er båda att tala tillsammans och jag ska tala om för er vad ni ska göra. Han ska vara din talesman inför folket och han ska vara din mun och du ska vara som Gud för honom. Ta med dig staven så att du med den kan göra tecknen. Mose gick hem och sa till sin svärfar Jetro: Jag skulle vilja gå tillbaka till Egypten och besöka mina släktingar för att se om de fortfarande lever. Naturligtvis får du gå och lycka till, svarade Jetro. Innan Mose lämnade Midjan sa Gud till honom: Gå nu tillbaka till Egypten för alla som ville döda dig är själva döda. Mose satte sin hustru och sina söner på en åsna och började så resan till Egypten. Och i handen hade Mose Guds stav. Det som jag tycker är uppmuntrande med dagens bibelavsnitt är att hur tydligt det är att Gud inte är beroende av våra mänskliga förmågor. Här är det uppenbart att Moses självbild var svag och det verkar som att Moses tänker: Jag kan absolut inte genomföra det här uppdraget som Gud har kallat mig till. Moses tänker så lågt om sig själv att Gud till slut blir arg på honom. Du kanske tänker att Moses bara är ödmjuk, men faktum är att det är precis tvärtom. Moses är för säker på sin osäkerhet. Indirekt så säger ju han att Gud har gjort ett misstag, att Gud inte vet vad han gör, att Gud tror att Moses kan genomföra uppdraget, men att Moses själv vet att han inte kan det. Tänker att det finns en hel del att lära sig av detta. Vi vet inte exakt vad som har format Moses. Men det Mose har gått igenom har skapat en låg självbild, eller kanske en låg självkänsla i Moses. Det här kan vara väldigt förlamande i våra liv. Här har vi en man med dåligt självförtroende som inte är vältalig. Han har svårt att formulera sig och hitta orden. Det är den mannen som Gud utväljer att till att gå att konfrontera den här tidens mäktigaste ledare. En ledare som är så uppblåst att han ser sig själv och av sitt folk som en gud. Vilket spännande val Gud gör här. Är det så att Gud har tänkt fel? Om vi bara tänker utifrån vårt mänskliga perspektiv så skulle nog de flesta idag inte skicka en sån som Moses för att be en sån som farao att släppa från sig ett helt folk av slavar som skapat så mycket av faraos välgång. Jag tror att de allra flesta skulle istället välja en talför, självsäker och stark person till en sån krävande uppgift. Men det gör inte Gud. Jag tror att det finns flera orsaker till det här. För det första och viktigaste är att genom att Moses inte är så stark i sig själv så blir det ju väldigt tydligt att det som sker är ett verk av Gud och inte av mänsklig förmåga.
För det andra. För Gud är det inte viktigt att vara vältalig, stark och självsäker. Det är ju sånt som vi människor värderar, men är mindre viktigt för Gud. Det är intressant att Gud låter Moses bror, Aaron, tala för Moses räkning. Aaron är självsäker och vältalig. Men Gud säger det märkliga att Moses ska vara som en gud för Aaron. Det betyder inte att Aaron ska tillbe Moses, utan det talar istället om funktionen. Gud leder Moses, men eftersom Moses inte själv vill tala så blir Aaron hans kommunikatör. Gud talar till Moses, Moses säger till Aaron och Aaron talar till resten av världen. Aaron har alltså ingen egen direktkontakt med Gud. Det som Moses är för Gud blir Aaron för Moses. På så sätt blir det som Moses säger och det som Gud säger samma sak för Aaron. Alltså blir Moses som en gud för Aaron. Vad är det nu för uppmuntrande med detta, kanske du undrar? Jo, för genom Jesus kan och bör vi alla etablera en egen direktkontakt med Gud. Och om vi gör det spelar inte våra mänskliga förmågor någon roll längre. Hela spelplanen förändras. Aaron, som var vältalig och stark, men inte har direkt kommunikation med Gud, kommer senare att falla på avvägar. Vilseledd av folkets tryck skapar Aaron en guldkalv som han och folket börjar tillbe. Här hjälpte det inte med någon mänsklig styrka och självsäkerhet. Utan direktkontakt med Gud så är vi förlorade. Och som Aaron faller vi då lätt för omgivningens tryck. Det är bara med Guds hjälp som vi kan stå kvar för det som är rätt, även när världen runt omkring oss trycker på. Utan egen direkt relation med Gud så gör vi andra människor till Moses i våra liv. Det får vara Guds röst och blir så som en gud för dig. Så är det inte menat att vi ska leva, och vi blir lätt offer för vältaliga människor som vilseleder. Om det som vi gör till Moses i våra liv inte vandrar rätt, inte lyssnar på Gud, eller kanske något som är ännu vanligare, blandar in sitt eget tänkande mixat med det som kommer från Gud, då är vi illa ute. Det är en väldigt sårbar position. Jesus säger till sina lärjungar strax innan sin död att den helige ande ska komma istället för honom som fysisk person. Jesus säger i Johannes 16 att när han kommer, sanningens ande, ska han vägleda er i hela sanningen. Detta är riktat till var och en av oss som är Jesus följare idag. Det är genom att fördjupa din relation med Jesus som du kan vara ledd av den helige ande i ditt vardagsliv. Då kan du bli använd så som Mose, och då spelar dina egna förmågor eller oförmågor inte någon roll. När det kommer till kritan var det inte självsäkra och vältaliga Aaron som var stark när det verkligen gällde, utan det var den osäkra och mumlande Moses som stod fast. Och det berodde på hans relation med Gud. Två saker sticker ut för mig personligen i dagens bibelberättelse. Det första är hur Mose argumenterar med Gud. Det andra är själva begreppet Guds stav som nämns för första gången just här. Vad betyder det egentligen? Till att börja med skulle vi kunna kalla Mose för den ovillige ledaren. Han förklarar för Gud att han tyvärr inte fått talets gåva och ber Gud att skicka någon annan istället. Allt slutar med att Gud går honom till mötes och skickar Mosebror Aaron för att hjälpa honom. På så många ställen i Bibeln ser vi att Gud vill veta vad vi tänker och känner, och att Gud själv är villig att gå oss till mötes. I Filipperbrevet 4 står det så här: gör er inga bekymmer, utan när ni vädjar och ber, tacka då Gud och låt honom få veta alla era önskningar.
Detta kan vara en uppmuntran till dig som lyssnar idag. Våga tala om för Gud vad du tänker och känner. Våga vara ärlig och våga tro att Gud verkligen vill höra alla dina önskningar. Som jag sa i början så är det i detta kapitel som vi för första gången hör talas om begreppet Guds stav. Gud säger till Mose, ta med dig staven så att du med den kan göra tecken. Senare i texten kallas staven som Mose tar med sig till Egypten för Guds stav. Och vi förstår från senare berättelser att denna stav kommer att få stor betydelse. Staven förmedlar Guds kraft och fungerar även som ett tecken på Guds uppdrag till Mose. Den används också för att visa farao att Israels Gud är starkare än egyptisk trolldom. På Guds instruktion använder Mose även staven för att slå på en klippa för att få vatten till sitt törstande folk. Detta kommer vi att prata om i en senare podd. Men det står i 1 Korintherbrevet 10 att folket som följde Mose drack ur en andlig klippa och den klippan var Kristus. Så här igen ser vi hur Jesus var närvarande även i Gamla testamentet. I Johannes evangeliet 7 säger Kristus att det levande vatten som han erbjuder är anden och anden är också kraften. Guds stav i ditt liv idag som du alltid bör ha med dig är den heliga ande. Liksom Mose alltid hade med sig Guds stav, bör inte heller du gå någonstans i livet utan Guds heliga ande. För mig personligen har den heliga ande stor betydelse för hur jag lever mitt liv. Jag börjar varje dag med att bjuda in anden att leda allt jag ska göra. Anden är min stav i livet som jag lutar mig mot när jag känner mig svag, men som jag även använder för att få se Guds kraft. Vill du också att Guds ande ska få bli din vandringsstav i livet? Be då efter mig. Kära Gud, jag vill tacka dig för att du har gett mig den heliga ande som följeslagare. Förlåt mig för att jag ibland inte lyssnat på andens försök att påverka mitt liv. Hjälp mig att låta din heliga ande bli en allt större del av allt jag gör. Heliga ande, led mig veckan som kommer. I Jesu namn jag ber. Amen.